Den doftar riktigt gott. Jaha. Och lite blandning mellan kanel och vanilj. Oj då. Kostar bara 30 kronor på Dollar Store. Mm. Sen fanns det vanilj. Vad är det här då? Eukalyptus. Jaha. Jag ser ju ingenting. Här är ett doftljus som heter Rainbow Dream. Oj då. Det är mer då. Rosa pion. Mm. Jag gillar pioner. Mm. Den doftar helt okej. Eller vad tycker du? Kameramannen. Mm. Ja, det är ganska gott. Ja. Sen finns det ju större också. Står det. Gingerbread, det är pepparkaka va? Ginger. Ja, eller gingerbread eller hur man säger. Pepparkaka. Ja. Sånt. Ja, det var juledoft i den. Jordgubb. Jordgubb också. Det här är också någonting. Någon juldoft. Ja, får du bryta. Vilken rekommenderar du för köparna då? Vilken bäst doft? Ja, det är väl på, men... Det här som doftar jul var väl, de doftar gott. Okej. Okay. Ja. Ska vi gå till nästa avdelning nu? Yes. Vi får hänga på här. Ja.